Pico CE uppnår en effektivitet på över 98% och sätter riktningen för framtida standarder. Högsta effektivitet för högsta avkastning. Pico CE är optimalt utformad så att den stöder en systemspänning på upp till 1100 volt DC. På det här sättet garanterar den ett tillförlitligt sätt konstant energiutbyte, ett snabbt uppnående av den nominella effekten och en konstant uteffekt. Växelriktarens design tillåter överbeläggningen på upp till 50%. Detta anpassar på ett smart sätt DC-utbytet till den nominella växelströmseffekten och säkerställer att systemet levererar maximal energi till lägsta möjliga kostnad. Pico CE kan justeras dynamiskt. En minskning till 70% är lika möjligt som extern reglering med rippelstyrningsmottagare. Dessutom är så kallad nollinmatning ett tillgängligt driftalternativ med Pico CE och möjliggör solcellsenergi endast för personligt bruk. Solcellsmodulerna kan anslutas direkt och utan problem till DC-uttagen på Pico CE. Stränguppsamlingslådor är därför inte nödvändiga. Det sparar tid och pengar. Om likspänningen mellan PV-modulerna och Pico CE behöver avbrytas, till exempel vid underhåll, är det snabbt och enkelt att aktivera på växelriktaren, eftersom Pico CE har en integrerad DC-brytare. Pico CE sköter också övervakningen av respektive kopplingsstatus och eventuell nödvändig frånkoppling från nätverket på ett smart sätt. Genom Kostal Smart AC-switch. Denna funktion är redan integrerad med omriktaren och gör en extern kopplingsbrytare överflödig. Således är systemet optimalt skyddat mot skador och behöver endast säkras externt från en effekt på över 135 kW-peak. Tillgången till funktionerna i Pico CE är lika intelligent. Växelriktaren kan snabbt och enkelt tas i drift med smarttelefonen genom den specialutvecklade Pico CE-appen. Som hjärtat i solcellssystemet har vi utrustat Pico CE optimalt när det gäller kommunikation. Med hjälp av ett dubbelt LAN-gränssnitt i Pico CE kan en koppling mellan flera solcellssystem enkelt implementeras i betydelsen av så kallad daisy chain-kommunikation och routrar. Ett RS485-gränssnitt är också installerat som standard i Pico CE, vilket möjliggör dubbelriktad överföring och integration upp till 32 enheter. På detta sätt kommer information att skickas alltid till rätt mottagare vid rätt tidpunkt. Pico CE är också mycket flexibel och multifunktionell inom området datahantering tack vare den inbyggda överföringsuppbyggnaden och Modbus-protokollet. Den är kompatibel med de vanligaste övervakningsprodukter för solproduktion och erbjuder stor mångfald och transparens i dataloggning. Trådlös kommunikation är möjlig via den inbyggda wifi-anslutningen. Med sina Maximum PowerPoint Trackers får Pico CE största möjliga energiuttag när som helst och i alla situationer. Detta görs begripligt för användaren genom övervakning av MPPT-er i Kostal Solar Portal. Med denna plattform tillhandahåller Kostal ett smart verktyg som hjälper till att övervaka, justera och optimera parametrar. Designen av Pico CE är utförd för att klara tuffa omgivningar. Det är därför projektväxelriktaren är skyddad mot vatten och damm med IP65-klassning. Den kan därför användas inomhus och utomhus och klara starkt miljöpåverkan. För höga spänningsnivåer avstyrs på DC- och AC-sidan av det integrerade överspänningsskyddet typ 2, eller så reduceras störspänningen till en generell normal nivå. Detta säkerställer problemfri drift och undviker systemskador. AC-ledaranslutningen består av 4 eller 5-trådig kopparledare. Nollledare krävs inte i symmetriska nät. Därför är Pico CE kostnadsbesparande och erbjuder optimala mätresultat. Pico CE 30 och Pico CE 50 och 60. Enkel installation, enkel driftsättning, riktigt resultat.